Välkomna. Q&A. Jag har ju faktiskt saknat Q&A. Jag tycker att det är liksom ett vettigt koncept att köra nästan en gång i månaden. För det känns som att frågorna bara öser in. Och jag är faktiskt ganska stolt över mig själv. För att senaste tiden så har jag varit mycket, mycket bättre på att svara alla er på direktmeddelande typ på Instagram. Så att om ni har frågor och funderingar så svarar jag i princip alla nu för tiden. Och det känns väldigt, väldigt skönt att jag liksom... Ja, men det känns som att jag har kommit mycket närmare. Och det är tack vare av att jag har haft mer tid. Och den här tiden som jag har haft nu, senaste, vad blir det, månaderna. Så har jag ju fått reflektera väldigt mycket. Fundera på så här, vad vill jag göra? Hur vill jag att det här året ska se ut? Hur vill jag att nästa år ska se ut? Jag tycker vi kör igång på en gång. För att vissa av de här frågorna är det många som har ställt. Och vissa av de här frågorna är gamla från typ 2 månader. Som jag känner att ja, men de här är lika bra att jag tar öppet mer också. Inte bara i direktmeddelanden. Ja, den här frågan får ju jag varje dag. Och jag blir så glad över att ni ställer den. För att det känns verkligen som att ni genuint undrar hur jag mår. Och det känns som att många där ute har gått igenom livskriser. Och mått dåligt själva. Så jag tycker det är väldigt fint att ni frågar. Och jag mår faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag mår bättre än vad jag gjort på flera år. Och jag tror att ibland så behöver man ju en jobbig period för att komma ut starkare på andra sidan. Så att jag mår väldigt bra. Och nu sitter vi på mitt kontor. Och en liten rolig grej som har hänt, det är ju att min storebror, han har flyttat in på kontoret. Så nu liksom får jag träffa min storebror i princip 8 timmar om dagen. Utöver liksom vårt privatliv där vi hänger hela tiden. Så det känns faktiskt väldigt mysigt. Varför gjorde SVT dokumentären? Ja, men det var faktiskt ett ganska enkelt beslut. För att jag har ju fått extremt många förfrågningar från i princip alla traditionella medier. Nyhetsmorgon, tidningar. Ja, som ville att jag egentligen skulle göra en comeback i deras kanaler. Och min första känsla var ju att jag ville göra den på min kanal. Men det känns ju som någonting som gamla Margot hade gjort. Men jag kände direkt när SVT frågade, som är helt oberoende och väldigt djupdykande, att det kändes som det rätta beslutet att ta. Samtidigt så var det ju extremt läskigt, för att vi filmade ju i så här, ja men, vad var det, 8-10 dagar i sträck. Och det här klipptes ju ner sen till typ 40 minuter. Så jag har ju ingen aning om hur det skulle presenteras eller vad som skulle tas med och vad som inte skulle tas med. Så ja, därför valde jag att göra SVT-dokumentären. Ja, vad jag tycker om dokumentären. Jag vet att många har skrivit att de tycker att SVT favoriserar mig. Eller att så här, undrar om hon känner någon på SVT. Nej, det är ju självklart att jag har ju ingenting med varken vinkeln på programmet att göra, namnet på programmet. Och jag känner ingen på SVT som har varit med och producerat det här. Så att den är ju helt opartisk. Och det är ju därför jag valde att göra den. Det är klart att jag hade ju kanske önskat att den hade visat ännu mer av det jag ville få fram. Men det är ju det som är saken när man gör en dokumentär på det här sättet. Och den klipps ner väldigt mycket. Att jag kan inte påverka någonting. Och jag fick inte heller vara med och liksom tycka till att kan inte ta med det här istället. Eller kan inte ta bort det där. Så ja. Sen för min egen del så var det ju väldigt skönt att kunna få prata till punkt. Vilket jag verkligen fick göra och liksom säga min version av det som hände. Och där tycker jag också att SVT var väldigt modiga. Att de egentligen var de första, alltså nyhetsrapporteringen, som valde att ta en annan vinkel. Och faktiskt låta mig prata ut. Med tanke på att hela nyhetsrapporteringen tidigare har varit väldigt ensidig. Och jag har ju knappt uttalat mig. Så det var väldigt skönt att få prata och ge min version av vad som hände. Sen är det ju klart att jag hade velat pilla i det mycket mer. Alltså det är också en liten arbetsskada som man har. Jag är ju van att styra allt material liksom på Margodits AB. Så att det är ju jätteläskigt för en influencer som är van att kunna redigera som den vill. Att liksom ge över det till någon annan. Sen har jag också förstått att vissa tycker att det är fel av SVT att låta mig göra en dokumentär för att jag egentligen är mer ett varumärke än en person. Men jag tycker att det är det som är viktigt att lyftas fram också. Att det är klart att Margot Ditz är ett varumärke, men jag är ju en person också. Och därför känns det jätteviktigt att den här dokumentären har visats och att ja, men alla vi kan få lite mer insikt i hur faktiskt ett drev fungerar.
har du rasat i följare? Och det här är ju lite intressant, för att den här vinkeln har jag också då läst i media att följarna flyr från Margot Ditts. Jag bara, hur går egentligen nyhetsrapporteringen liksom, när det här blir artiklar? För att ni har ju inte heller gjort researchen. Jag har ju mina trofasta följare kvar, och på TikTok så har jag ökat 25 000. Så man bara, procentuellt så har jag ju ökat en hel del. Samma sak på YouTube. Sen så här, för min del, så som jag alltid har känt när det kommer till följare, att jag vill ju bara att ni som följer mig ska vilja följa mig. Det är självklart att man ska få avfölja ifall att man inte vill vara kvar. Och för mig är det så här, jag blir superglad bara jag får en kommentar som skriver att vet du hur mycket du har hjälpt mig genom åren och hur viktig du är för mig och att du fortsätter uppdatera. Så länge jag får sådana meddelanden, vilket är kanske 100 om dagen, vi är ännu fler nu än vad det var innan, så har jag supermycket motivation att fortsätta. Så alla ni nya följare, varmt välkomna. Och glöm inte att följa min TikTok ifall att ni inte gör det. Jag har ju sjukt nog inte ens uppdaterat min TikTok sen i oktober. Så det är otroligt att den har liksom vuxit så mycket. Välkomna! Vad jag tycker om cancelkulturen. Alltså jag har ju svårt att se att någon god människa skulle kunna tycka att cancelkulturen är en bra sak just i det här läget. Det är ju en mobbmentalitet som man utsätter någon för. Och alltså det som gör mig mest orolig, det är ju att ifall att vi vuxna kan driva på cancelkulturen på det här viset, så vad visar det för nästa generation? Och hur visar vi våra ungdomar och barn hur man ska liksom vara mot varandra? Och det handlar om, det är ju att jättemånga människor hoppar på en samtidigt. Det är ren och skär mobbing. Och just när det kommer till att hoppa på en person, så tror jag att de här människorna som driver dreven, de har ju redan haft en negativ bild sen innan. Och så fort de får en minsta lilla chans så hoppar de på och har suttit och väntat liksom med vassen på att bara få ut allt hat. Det här är någonting som jag verkligen nu efter det här har känt att det här vill jag jobba med mycket mer framåt. Både mot ungdomar, men också i sociala medier generellt för oss vuxna. För att jag vill inte att någon ska behöva utsättas för det här, och det gör mig väldigt ledsen. Vilka är mina största lärdomar från det här? Alltså det är ju hur många som helst, men om vi ska försöka spalta upp 5 stycken. Och den första är ju att jag har lärt känna mig själv väldigt bra. Som vem jag är privat, och att den offentliga personen inte alltid är samma person. Och att det är viktigt för mig att skilja på vem den privata Margot är och vem den offentliga Margot är. Och då kommer vi in på punkt nummer 2. Och det är ju att dra gränser och veta vart gränserna ska dras. Nummer 3 skulle jag väl säga är så här, att man har verkligen märkt, eller jag har verkligen märkt, vilka vänner som är där när det blåser. Och vilka som inte är det. Och de som har varit där nu när det blåser, de är just, alltså de har ju varit så stöttande. Och för mig är det så viktigt också att känna det, att vänner ska ju vara där när det blåser. De som har nedgraderats eller nedvärderats då, de har ju inte varit där. Och kanske mer tyckt synd om sig själva i den här situationen. Men ja, jag tror vissa vänner kommer och går och vissa består. Eftersom att det har blivit en paus liksom från allt, så har jag också verkligen känt att jag har börjat uppskatta allt som jag verkligen har och vem jag är som person. Och det tror jag har varit en väldigt, väldigt, väldigt viktig läxa för mig. Att inte bara ösa på, utan faktiskt stanna upp och vara väldigt tacksam. Sista saken skulle jag ju säga nog är kanske den viktigaste. Eller nej, det är inte den viktigaste. Men jag har ju knappt använt telefonen. Eller knappt. Det är ju en definitionsfråga, men jag har ju lagt bort den mycket mer. Jag har inte suttit och scrollat. Vilket har betytt att jag har fått en ännu större kärlek för naturen, för djur, för allt som finns. Men också att jag har blivit ännu mer taggad på min träning. Så ja, det känns som att jag har liksom fått lite nya hobbies. Hur jag kommer göra med Arnold framöver. Jag kommer fortsätta vara mamma till Arnold. Jag antar att det här har att göra med om jag kommer visa Arnold eller inte. Och Arnold kommer inte att vara med någon mer. Men jag är jättestolt och glad över alla mammor som jag vet, och pappor och separerade föräldrar
som har blivit inspirerade av att följa oss under en längre tid. Men vi får liksom hålla ut här, för att mitt stora mission nu, det är ju att Arnold inte får skaffa TikTok än. Och det har börjat tjatas. Så man bara, ja, dagen kommer. Men man måste väl vara 13, tror jag. Helt ärligt så ska jag säga att jag har alltid tyckt så här, men gud, sociala medier, det är en fin plats. Tills det här, jag har ju varit ganska naiv. Och ja, jag är orolig, och jag vet inte hur jag ställer mig till att han ska ha sociala medier faktiskt. Jag vet inte hur många YouTube-videos jag har på min telefon som han har spelat in. Där han, ja, men gör allt möjligt. Bakar, bygger Lego, håller på med lera. Men har man sett sin mamma hålla på med det här i 6 år, så kanske det blir så. Han tycker att det är det roligaste som finns. Men det är lite som jag när jag var liten. Jag satt och spelade in radioprogram 24/7. Så det är väl bara nya tidens liksom kassettband. Om ni är för gamla för kassettband, så googla. Och då kommer vi in på nästa fråga här med moderna familjen. Och jag och Jakob har ju en väldigt fin relation. Jag vet att sista avsnittet var det lite kaos. Men julen blev fantastisk tack vare att jag och Jakob faktiskt har ett så himla fint samarbete när det kommer till Arnold. Jag är faktiskt väldigt stolt över oss. Men det blir ingen mer moderna familjen som det ser ut nu. Men om ni vill att Jakob gästspelar lite grann här ibland, så skriv gärna det i kommentarsfältet, för han gillar att få lite push. Den här bilden är ju tagen för 14 år sedan från en studentskiva, och det är absolut ingenting som jag står för. Och jag hade faktiskt inget minne av de här bilderna förrän media plockade upp det och skrev en artikel. Det var ju också en kommentar under bilden som är tagen från en låttext som är skriven utav Basutbudet och Mapei. Och i den texten så används ett ord som jag igen vill poängtera att jag aldrig skulle använda idag. Jag avskyr rasism, och jag står inte heller bakom folk som använder kränkande språk eller uttryck. Speciellt inte när det kommer till etnisk bakgrund, hudfärg, sexuell läggning eller någonting annat som kan få folk att känna sig stötta. Och jag skäms verkligen och får ångest när jag tänker på det här. Jag är jätteledsen ifall att någon har känt sig kränkt eller stött. Jag var ju tonåren när den här bilden togs. Och ja, det enda jag vill säga är egentligen att det är absolut ingenting som jag står bakom. Ja, vad kommer hända 2023? Alltså det här är ju grejen nu, att jag är mer taggad för 2023 än vad jag har varit för något år på väldigt, väldigt länge. Och det här året för mig kommer handla om att, ja, men för det första bygga upp ett förtroende. Och jag känner ju att jag vill ha ett högre syfte, engagera mig mer i samhällsfrågor. Och inte fokusera på att tjäna pengar som jag har gjort tidigare. Jag har lite projekt på gång, och bland annat så vill jag verkligen fokusera på psykisk ohälsa. Både när det kommer till, ja, men ungdomar, men också oss vuxna. Och jag har lite planer på hur jag vill göra det. Det kommer komma ut snart. Och den här idén knäcktes väl redan typ i december. Och då visste jag inte ens om jag skulle fortsätta som influencer. Men jag har den här plattformen, och jag känner verkligen att det är viktigt för mig att kunna använda den på ett sätt som jag tror kan göra skillnad. Jag vet inte hur många, alltså vuxna, jag är också vuxen. Men hur många mammor och pappor som har skrivit till mig under den här perioden att nu får du kämpa på, vi tror på dig, du har hjälpt våra barn otroligt mycket under tuffa tider under flera år, och du förstår verkligen inte, men du har gjort sån skillnad hemma hos oss. Det här känns ju jätteviktigt, och det är precis vad jag brinner för och vill jobba med nu. Så jag är faktiskt väldigt, väldigt taggad. Så har ni egna idéer som ni vill hoppa in och bolla med mig, så är ni varmt välkomna. Jag hade en liten fundering på att kanske öppna upp kontoret någon dag i månaden, där vi kan ha som lite små workshops. Både för, ja, men er som har en, kanske en affärsidé, eller ifall att ni vill bolla ett spännande projekt, eller bara komma hit och snacka lite skit med mig, så är ni så varmt välkomna. Så att jag tycker ju att det här året ska bli 10 av 10. Det kan ju bara bli bättre. Ja, jag vet inte hur jag ska berätta det här för er, men jag har fått ett pris. Ni kanske redan vet om det, men jag har fått Johnny Bode-priset.
Det här priset delas ju ut till någon som har gjort en skandal eller trampat i klaveret under året. Och tidigare, de som har fått det bland annat, så har vi Mona Sahlin, Ken Ring, Svenska Akademin. Så jag känner ju att jag är ett väldigt gott sällskap. Och jag skojade lite på Instagram och skrev så här: kanske borde bjuda in dem för en middag och fråga vad de har liksom kommit fram till efter att de har fått det här priset. Hur känner jag över att ha vunnit det här priset? Det är många som har frågat mig det. När jag fick det här priset så det var väldigt många som har gratulerat mig, allt ifrån fotbollsproffs till skådespelare. Men för att poängtera, det här är ju inte ett pris som man ska liksom vara stolt över, utan det här är ju ett pris till någon som har klantat till det ordentligt. Men jag känner ändå att jag embracear det. Vad ska jag göra? Och jag känner lite att det här priset då som jag har fått av Johnny Bode-sällskapet, det får liksom sätta en punkt för den här rövperioden. Diplomet får liksom vara ett bevis på att nu går vi vidare. Nu vänder vi blad, som kungen säger. Så tack, Johnny Bode. Men vet ni vad? Ska vi inte ringa dem? Vi ringer dem. Vi ringer. Kan man ringa Johnny Bode? Ja, nu ringer vi Gustav här. Gud, jag blir så taggad. Gustav? Hej Gustav, det här är Margot Ditz. Hallå! Hallå! Hej, hej. Hur är läget? Jo, det är bra. Ja. Jag är på jobbet, men jag har tid att prata, så det är lugnt. Ja, du har det. Ja, men vad kul. Jag tänkte bara tacka för priset. Ja, bra. Bra att du tar det på rätt sätt. Ja. Hur ska man ta det, tycker du? Som en skämtsam utmärkelse, men också precis som jag skrev i brevet där, att det liksom ger ju aldrig priset till någon som verkligen känner den här går åt helvete för liksom. Mm. Utan någon som kommer komma tillbaka, men som har haft det lite jobbigt. Mm. Ja, jag tycker faktiskt att det är lite kul. Det är ganska många som har skrivit till mig så här: wow, det där är någonting jag har drömt om hela livet. Få det här, ja, priset. En del har ju verkligen eftersträvat att få priset. Alltså har sagt att de vill ha priset, fast då kan man nästan inte få det. Nej. Säger det. Kan man få vara med i jury nästa år? Ja, det är nog för den inre kretsen. Ja, jag förstår. Styrelsen, men det går ju bra att komma om man vill på mötet eller så. Ja. Absolut. Men du, jag ville bara säga tack och ja, det har ju varit ett rövår liksom. Så jag tänker att vi sätter punkt på det med det här priset. Ja, det får vi hoppas. Ja. Absolut. Du... Nej, men jag har tänkt så här, någon gång kommer en pristagare och ringa och typ skälla ut mig eller så. Så det var ju bra att du inte gjorde det än. Nej, precis. Nej, nej, nej. Men du, då får jag önska en så trevlig dag. Ja. Bra, bra. Du också. Hej. Ha det gött. Hej. Så här är det med livet, hörni. Det är klart att alla gör fel och man gör misstag och hit och dit. Men liksom, embrace it. Men hörni, tack för att ni har tittat på den här Q&A. Har ni fler frågor så är det som sagt bara att gå in på DM och skriva till mig där. Så svarar jag faktiskt.